Där, Sam Larsson. Yes. Så jag här i korridorerna bakom gamla efter 2-0. Det var väldigt blött ute idag. Ja. Vad säger du om vädret, underlaget så här först och främst? Ja, det var väl helt okej ändå. Bollen glider och det är knagglig plan, men det funkar alldeles utmärkt, tycker jag. Hur påverkar det ditt spel, underlaget? Inte så mycket. Planerna är så här i april, så det är bara att vänja sig vid det liksom. Vi vinner med 2-0. Var det här en så kallad brottaseger? Jag vet inte. Jag tycker inte vi brottas så mycket i alla fall. Vi spelar vårt spel och ligger rätt som vanligt i försvarsspelet. Och så trycker vi dit 2 också. Skönt att få igång Tobbe. Tycker du att offensiven börjar sitta lite bättre nu så här 4 matcher in? Ja, det är klart vi lär oss match efter match. Och 2 mål idag. Så vi har gjort mycket mål ändå, tycker jag. Så det känns bra. Vad tycker du kan fortsätta utvecklas i det offensiva spelet? När vi får upp bollen och är på det spelet på deras plan, så tycker jag vi kan bli bättre. Och hålla kvar pressen liksom och fortsätta spela runt deras plan. Hur känns det för egen del då? Känner du att du presterar på topp just nu på max, eller har du mer att hämta ut? Det är klart jag har mer att hämta, det är bara april. Så det finns mer att ge, men kändes bra idag. Vi hade mycket boll på min och Dyres kant, så vi hittade varandra bra, tycker jag. Det är ju tätt matchande. Hur påverkar det dig? 3 matcher på en vecka? Det är klart att det är mycket matcher, och det är väl kanske inte något jag är jättevan vid, men det är bara att köra, så får vi se hur långt kroppen har. Tack så mycket. Tack.